vidare med annan boll. Främst sticker ut klubban med Norinte pucken. Matalaget istället. Sikur är inte helt överens med pucken, men det är han ju visst! Wow. Nej, men wow. Den där går i mål från Johanni Tyrväinen efter att han först tappar kontroll på den. Utan kvar på powerplay. Felet folk vi söker efter öppningar. Somela cirkulerar där inne. Schmeichel tar sig upp mot bortre. Somela med passningsmottagningen och kvitteringsmålet. Där är 1-1 från Antti Somela. Och så lyckas han ändå på något sätt troffla sig fram och få med pucken igen. Oksanen! Och då är det kvitterat! Uff! Det är ett bra läge man har fått här. Julius Honka. Olausson igen för Rask. Och då avgör han! Jonas Rask skjuter Luleå till kvartsfinal. Han nyper till med direktskottet och ser till att fjolårsfinalen